Och det stämmer rätt ofta. Ja, det gör det nog. Man ska inte lita för mycket på statistiska uppgifter. Arnefjord med bollen. Och han vill backa ner och ställer sig och väntar. Sleiman där till exempel, igår. David Johansson. Bollen tar på klacken på Tavandi som får sig en törn av Petter Andersson och därmed frispark. Jimmy Tavandi. Ja, det var ingen tvekan om att det där var riktigt att blåsa av för Kenny Pavey. Bra inlägg, riktigt bra. Och då är det 1-1, vilket inlägg. Och så är det Valdemar in som är där och nickar. Ja, rejäl spänst och mycket, mycket skicklig nick. Och vilket inlägg. Ja, direkt när inlägget kommer känns det som att det är rätt farligt. Men som sagt, sen när väl bollen dyker in där inne så gäller det man och försöka ta bort varandra. Men riktig mardrömsinledning naturligtvis för Hammarby här i andra halvlek. Andra spelminuten. Andra halvleken, Lukas Valdemar in tredje målet och det var riktigt snyggt. Titta på Pavey som inte tar ner allra bäst men sen vänder han bara in inlägget. Ja, och Valdemar in hoppar ju upp. Är det, Sleiman va, som inte alls får en möjlighet att ens gå upp i den där duellen för att Valdemar in är klart först in i duellen och ligger redan upp i luften där. Och när Sleiman ska ta sats för att gå in mot bollen. Kommer i fart också. Riktigt, riktigt snyggt mål. Det är planens minsta spelare. Men han har alltså nickat två gånger om. Ganska farligt. En lobbnick till exempel i den första halvleken. Och nu sätter han den perfekt. 1-1.